VFM, yon er i centimeter long, so i. I är lika med yon och x är car. Okej. Nu svarar vi på de frågorna. Car är x centimeter lång. Skriv en formel till. Yon är 5 centimeter. 5 centimeter. Aha. 5 centimeter kortare än Carl. Precis. X minus 5. Carl är x. Och Jan är 5 centimeter kortare. Okej. B. Jan är 5 centimeter längre. Det betyder att om det här är Carl, Jan måste vara 0,5 x också. Alltså här är han 0,05, förlåt, procent längre. Så det blir 1,05 x. Jag hoppas att ni förstår den här. Det är förändringsfaktor. Ni kan skriva naturligtvis, skriva så här. Jan är x plus 0,05x först. Alltså y är lika med. Och sen förkortar ni. Alltså x som är 1, det är 1 där. Och sen plus 0,05, det blir 1,05 ändå. Kommer det som jag har berättat innan.